2023 har varit ett händelserikt år för Tunabyggen. Vi bygger nya bostäder på Läroverksvallen på Hagalund. Här växer det nu fram 101 lägenheter i snabb takt. Nya moderna bostäder som ska vara inflyttningsklara våren 2025. På Bullemyren har vi under året genomfört den första etappen av en omfattande renovering som kommer att pågå ända fram till 2029. Lägenheterna får nya stammar, ny el, nya kök och badrum och renoverad hall. Trapphus och källare renoveras för ökad trygghet och säkerhet. Bra bostäder blir ännu bättre. En tidig morgon i mars vaknade många av en kraftig explosion vid vår handelsfastighet i Kärna centrum. Explosionen orsakades av föremål placerade på utsidan av den bakre entrén och fastigheten fick omfattande skador. Verksamheterna i lokalen fick tillfälligt stängas, men de flesta kunde inom kort öppna igen efter att vi åtgärdat de mest akuta skadorna. Under året har vi arbetat med förbättringar av belysning i trapphus, förråd, på fasader och parkeringar. Vi har beskurit träd och buskar för att ge bättre belysning och öka tryggheten. Vi förbättrar passagesystem och delar in källare i sektioner. Vi utvecklar ständigt vårt arbete kring att öka utsorteringen av förpackningar och minska restavfallet. Att få våra hyresgäster att förstå vikten av att sortera mer och rätt samt att hantera sitt avfall på ett hållbart sätt är en utmaning för oss. I samarbete med organisationen Human Bridge underlättar vi för våra hyresgäster och andra Borlängebor att samla in textilier för återbruk och återvinning. Vi har sedan mitten av 2022 samlat in nästan 42 ton textilier, skor och väskor som gått till återbruk och återvinning. Av det vi slänger i restavfall så är textilier det viktigaste att sortera ut för miljöns skull. I september öppnade vi vårt nya studentboende på Målaregatan 16 i Borlänge centrum. Här finns 13 trevliga studentrum och gemensamhetsutrymmen. Boendet är ett välkommet tillskott inför Högskolan Dalarnas flytt till centrala Borlänge. Våra samarbeten med Borlängeföreningar och andra har under året bland annat bjudit på kluriga experiment inom naturvetenskap och teknik. Prova på skridskor på höstlovet, familjedag på sportfältet och en massa aktiviteter för barn och unga. Vi är cirka 110 medarbetare på Tunabyggen som varje dag har förmånen att jobba med frågor som rör det som för människor är en av de viktigaste sakerna i livet, boendet. Under sommarhalvåret ökar vi personalstyrkan med våra säsongsanställda kollegor som hjälper oss att hålla snyggt i våra områden. Sommartid erbjuder vi sommarjobb för skolungdomar och vi tar året runt emot praktikanter i olika åldrar. Om vi lägger till de arbetstillfällen som skapas i våra bygg- och renoveringsprojekt så kan vi konstatera att Tunabyggens verksamhet skapar många arbetstillfällen i Borlänge. Tunabyggen har som övriga samhället påverkats kraftigt av stigande räntor, höjda energipriser och ökade kostnader. Det är en stor utmaning för vårt företag och vår ekonomi. Tack vare en välplanerad ekonomi under många år kan vi möta dessa utmaningar med tillförsikt, men som för väldigt många hushåll och företag idag innebär att vi ständigt behöver se över våra kostnader och intäkter för att stå på stabil grund och kunna erbjuda Borlängeborna prisvärda bostäder. Vi ser fram emot ett spännande 2024 där nya bostäder växer fram och vi fortsätter renovera och utveckla våra äldre områden. I en orolig omvärld är bostaden vårt hem, kanske än viktigare för oss alla. Tack för i år och gott nytt år!